Vi tänkte fortsätta med en låt som också kommer från First Step. Det handlar om en kille som inte har gått så bra för i sitt liv. Det är en liten rysk polka eller någonting sånt där, så ni får gärna dansa på knä här. Men det heter i alla fall Robert. Yeah.